Hej och hjärtligt, oerhört hjärtligt välkomna ska ni vara till det 20:e klippet för den här rebuilding-serien. Vi ska försöka, 20 ska vara någon slags en siffra vi ska försöka jobba med det här klippet. Det är alltså det 20:e avsnittet för den här rebuilding-serien. Vi ska försöka hålla oss runt 20 minuter. Kommer ju inte hända, men vi ska försöka. Jag vet att det har flaggats lite grann på att klippen blir ett uns för långa. Så vi ska försöka hålla ner dem lite. Ja. Och på tal om 20 då, så har vi ju nått 20% av den tilltänkta 100 avsnittssessionen som vi har varit inne på några gånger under den här resan. Det är ju en målsättning som jag har att vi ska nå 100 klipp. Och för att vi ska göra det, om vi då stanna bandet lite och ska försöka göra någon slags en överslagsräkning då på att faktiskt nå 100 klipp innan, om vi nog ponerar att FM17 kommer den 15 november. Om vi räknar med det datumet så har vi ju ett galet antal klipp som måste ut innan dess. Om man nu portionerar ut det lite snyggt över resterande tid från idag fram till den 14 då, november, om man säger så. Och som ni ser då i grafiken så är det väldigt mycket klipp. Det är väldigt mycket klipp. Och jag kan redan säga nu att det kommer vi inte hinna. Jag kommer inte hinna. Med tanke på att man har jobb, familj, lite med modifikation, lite andra intressen än FM. Faktiskt, hör och häpna, det kan man inte tro. Och lite annat smått och gott som så att säga drar tid från en. Så att jag sträcker upp handen nu och reviderar mina 100 avsnitt. Vi plockar bort lite avsnitt här och där. Vi får helt enkelt göra så. Det är inget konstigt. Vi omgrupperar och sätter nya mål. Kan vi klara 70 avsnitt? 70, 75 blir något slags nytt mål då. Så får vi se vart vi landar någonstans. Okej? Okay? Bra. Då har vi kommit dit. Då ska vi kolla på februari månad. Som omväxlingsskull. Som ni ser så är Chris Waddle, alltså jag, fortfarande med ett leende på läpparna. Det kan ju bara tyda på att den ack så nedåtgående trenden under januari har vänt. Vi kikar. Holy Moses, kom igen! Okej, vi kastar oss rakt in i hetluften, in medias res. Sist vi kollade var torsken borta mot Aston Villa en dåligt genomförd match på många sätt och vis. Absolut inte en nöjd coach efter den matchen. Och nu var det dags att vända på den skutan då, givetvis. Så, första matchen efter det, alltså den 5 februari, går vi upp mot Derby. På hemmaplan, vi ligger på 9:e plats. Derby ligger på 17:e plats. Derby är 2 poäng från nedflyttning. 10 förluster de senaste 13 matcherna. Så det här ska vi ju bara vinna. Annars blir man ju förbannad. 1-0, Sackluff. Efter en ett fint skott från McGugan som träffar stolpen. Måltjuven är framme och petar in 1-0. Gött. Så var den bollen i rullning. Sen efter dryga halvtimmen, eller strax efter halvtimmen, så firma Palmer Clough Carrillo står för 2-0-målet. Och som om inte det var nog så spelade vi på med ytterligare ett mål innan paus. Wallis in på en fristående Carrillo som enkelt sätter en hej då, säger jag. 3-0 paus. Och grabbarna får någon slags klapp på axeln. Ta det lugnt nu. Chilla, var inte så jävla upphetsade. Det här kommer gå svinbra. Vi utökar den 3-0-ledningen till slutresultatet 4-0 efter ett fint inlägg av Oviedo till Carrillo som sätter sin tredje strut för matchen. Ett hattrick således. Ja, där har vi 2 nyförvärv för vinterfönstret, va? Som har satt sin prägel direkt. Fan vad gött! Snacka om att imponera på coachen. Någonting som jag har kollat lite på, det är även på inläggsspelet. Vem slår mest inlägg i det här laget? Och jag kikade lite och insåg ganska per omgående att Liam Palmer slår väldigt mycket inlägg. Men han ligger faktiskt 2 och han är slagen med hästlängder av Brian Oviedo. Vänsterbacken. Han har slagit
tror det var över 230 inläggsförsök so far den här säsongen. Och ja, han är med och gör skillnad den här matchen också. Match nummer... Ja, vi klickar inte ens på den. Vi spelar 4-1-4-1. Som vi har flaggat på rätt många gånger nu. Lite mindre skott, men ack så mycket mer skott på mål. 7 nu, 4 mål. Deras keeper Scott Carson, 6-6. Fick ju ingen hjälp av backlinjen. Gött. Påföljande match. FA-cupens fjärde omgång. Omspel igen. Vi hade Sheffield United-omspelet. Vann 3-0 hemma. Nu har vi ytterligare en hemmamatch. Vi spelar mot Wigan. 2-2 i första matchen. Vi ställer upp 4-3-3. De spelar upp 4-4-2. Det står lite och väger. En stund skulle jag vilja säga. Fram till 30 minuter. Sen så sticker så god in en boll i boxen till Jao som sätter den retfullt. 1-0. Och sen så utökar Sackluff till 2-0 innan paus. Då är det vice versa. Jao sticker in den bollen till honom. Och han gör inga misstag. Gött. 2-0 i paus. Det kändes väldigt, väldigt bra. Vi hade mer skott än dem, mer boll än dem. Så det här kändes ju... fantastiskt bra. Ut i andra. Det går några minuter. 10 för att vara exakt. Lucas Jao är på tapeten igen. Målskytt så god assist. Och vi vänder på det i nästa spelmoment skulle jag vilja säga. Modo Sogo efter 57 minuter. 2 minuter senare efter Lucas Jaos 3-0 mål. Så gör han mål med Jao som assist. Trist baljast. Riva in. Hej då. Sen tappar vi in en klantig boll i boxen. Som studsar och har sig. Så vi släpper in den. Men då har vi så att säga 4-0 gå på. 4-1 okej. Okay. Sen får vi en straff dessutom i 71. Den förvaltade Lucas Jao på bästa sätt. Även här ett hattrick. Gött. Och sen släpper vi in ytterligare en boll på ett kontringsspel på slutet. Men då var det liksom säga 5-1 eller 5-2. Skit detsamma. Gött. Vidare FA-cupen lottas mot Tottenham. Gött. 1,19 miljoner in på kontot. 6 klara målchanser i den matchen. Lucas Jao tar matchspelare 3 plus 2. Det är helt sjukt. Och sen så god då 1 plus 2. Där har ni grabbarna grus den matchen. Sen går vi in i ligaspelet igen. Hemmaplan. Hemmaplan har varit en stor behållning den här säsongen. Vi spelar mot Southampton. Mitt favoritlag i verkliga livet. För den ensamma stackare som sitter här och lyssnar. Som faktiskt inte har hört mig tjata om det under många, många år. 4-1-4-1. Våran uppställning för säsongen skulle jag vilja säga. Vi har meckat och donat lite grann. Känt lite på förutsättningarna hit och dit med olika uppställningar, men när det kokar ner 4-1-4-1, 1.0 funkar okej. Det här är 2.0, funkar klockers. Tyvärr inte den här matchen då, inte lika bra som jag hade hoppats. 23-9 skott säger en del, 58% boll för vår del. Vi hade lite otur. 12 skott mål bara ett i, och det var på en kvittering av Lucas Jao. Carillo Jao tog för sig i boxen och kvitterade på omgången. Då har vi replikerat Dusan Tadic boll som ramlade in väldigt, väldigt fint till honom på bortre. En lös boll som ger bortalaget ledning. Vi replikerar 1-1 och det blir således slutresultatet. André Carillo tar matchens spelare och han har ju onekligen satt en fantastisk prägel på sin ankomst i truppen. Southampton hade ju inför den här matchen 3-1 mot Derby, 2-0 mot Everton och sen 3-1 Leicester. Resten i delförluster i princip på bortaplan. Så det här var ju något steg uppåt ändå kan man ju tycka. Match 26 i ligan. Borta mot Swansea. Swansea ligger 10, vi ligger 9. Swansea har bara en förlust inför den här matchen på de senaste 2 månaderna. Senaste bortavinsten för oss kom 3 december mot Leicester, 3-0. Så att tittar vi på förhandstipset så ska ju Swansea typ ta tag i taktpinnen och göra det de ska göra. Swansea har på hela säsongen bara 2 hemmaförluster. Så att all fördel låg på hemmalaget. Men hallå, ni spelar mot Sheffield Wednesday. Ett lag som har vänt en dålig trend. Momentumet är på gång. Vi har ett par vinster i ryggen. Hör och häpna, Ola Toivonen. Ola Toivonen. Han är fortfarande skyttekung i Swansea. 11 strutar har han petat in. Får inte starta den här matchen. Han är lite halvkrasslig.
Han kommer in på slutet av matchen, men då är det redan avgjort. 1-0 Carrillo efter slarv på inspelet. Fabianski tappar den bollen och Carrillo fram och petar in 1-0. Och precis samma slarviga keeper vid 2-0. Inlägg. Han ska ta upp, plocka ner den. Tappar ner bollen. Ramlar ut framför fötterna. Betancourt springer fram, rullar in den. Och förkunnar slutresultatet. 2-0. 35-75 minuten. Vi vinner bollen, vi tappar procenten, men vi vinner matchen. Brian Oviedo 9,0. 2 assist, men André Carrillo, han tar matchen och spelar igen. Det är sjukt. Det är sjukt. Så kommer reportrarna efter matchen och så säger de till mig så här: du har använt 30 spelare i säsongen, det mesta av alla lag. Har du något svar på den frågan? Eller på det påståendet? Och vad ska jag säga? Vi har haft 1000 skador. Vi har haft... vi har haft det motigt den här säsongen. Och jag kan inte trolla med knäna med en liten trupp. Det är därför vi har tagit in så jävligt mycket spelare i A-truppen. Vi har plockat upp lite spelare från reservlaget. Vi har roterat det bästa vi kan. Vi har haft långtidsskador och vi har haft korttidsskador. Vi har haft slitna hälsor. Och vi har haft dippande moral. Så att, nej... Det är inte konstigt att vi har haft mest spelare av allihopa, egentligen. I och med den vinsten mot Swansea så tickade vi över den magiska 40-poängsgränsen. Ni vet, NIVA-poängsgränsen. Så att, ska vi följa den tesen så har vi ju således gjort vårat jobb den här säsongen redan efter 26 omgångar. Så ska vi titta på någon slags någon medelsnitt där, att man får en poäng per spelad match, så har vi nått den i och med att vi spelar bara 38 matcher för säsongen. Så att på pappret bör vi vara klara för avancemang. Eller avancemang. För spel i Premier League nästa år. Vi har säkrat kontraktet, skulle man kunna säga. Med en väldigt stor modifikation. Okej, näst sista matchen för det här klippet. Hemma mot Tottenham. Vi bläddrar i blocket. Jävla massa bläddring alltså. Femte omgången. Står mot Tottenham. Vi spelar på hemmaplan. Tottenham går in i omgång 3, FA-cupen, slår Torquay 4-0 och Leicester 3-1 i omgång 4. Ställs mot oss på bortaplan. Åkte ur i Capital Ones kvartsfinal mot United. Sen dess bara vinster och kryss. Det är 13 matcher. De åkte ur cupen den 21 december. Så de har ju ett galet momentum. Man säljer Harry Kane till Manchester United för 460 miljoner. Och så ersätter man honom med Berahino från West Bromwich för 197 miljoner. Berahino har gjort 18 mål, 6 assist so far. Lucas Prato, hemtagen från Sydamerika. Vilket lag kan jag inte på huvudet, i huvudet. Men hur som helst, ni kan säkert kolla på det. 16 mål, 5 assist. Ligger 3 i Premier League. Köpte in för 1,1 miljarder inför den här säsongen. Så går de in då femte omgång mot oss och ställer upp lite. De vilar en del spelare, det är onekligen så att de blir tvungna att göra det. Brozovic från Inter har tagit in i mittfältet. Frågetecken från min sida kan jag tycka. Jag tycker inte han är något jättebra. 7-1 gör den här matchen, men då börjar matchen då ganska taffligt från båda håll. Det blir lite sådär. Och sen så... Efter 6 minuter så gör Sackluff mål. Inspel från inläggskungen Brian Oviedo. 1-0 på första stolpen. 1-0. Och då känner jag så här: ja, kom igen! Jäklar! Nu jäklar blir det åka upp. Och vi växlar upp. Och vi börjar ta tag i spelet. Vi hade mer procent än de ett tag där. Stänger de väldigt, väldigt bra. Tror de hade bara ett skott mål in i halvtid. Och som ni ser, kom igen! André Carrillo går in i boxen, blir fälld och egofrillan själv tar i bollen, lägger upp den på 9-11 meter och klappar till. Matchens spelare Hugo Lloris tar den givetvis, går åt rätt håll och räddar. Hade vi satt den så hade vi ju haft ett avancemang. Förbannad. Ja, hur som helst, in i paus, hårtork, pepp, klapp på axeln, vi gjorde allting. Kom igen nu grabbar, nu ska vi vända det här. Ut i andra halvlek, det går skitbra. Vi börjar ticka upp mot sista 20. Vi byter lite folk. Larsman in. Nej, det gör ni inte alls det. Vi byter ut Liam Palmer efter 62 exakt. Och så kommer det här, den här
FN-buggen. Jag blir förbannad. Jag har fått den själv. Jag har fått fördelen själv flera gånger. Så jag ska inte... Ja, det är väl både ge och ta i för sig. Men hemåtpassen som blir för snål. I det här fallet är det Larsman som slarvar hemåtspelet. Och... Diego Roland snappar åt sig bollen, rullar förbi en helt överrumplad Rajkovic. 1-1. Och så då... Så gör Micke ytterligare ett misstag i det här spelet. Jag satt och tänkte så här, men då blir det ju... Då blir det förlängning, så vi väntar lite med de andra två byterna. Gött. Matchen tickar upp till 90, plus tillägg. Bam, matchen tar slut. Omspel! Kom igen! Jag slarvar bort två byten som jag kunde ha gjort. Det säger inte att vi hade vunnit matchen. Så nu blir det omspel mot Tottenham. Och vi får spela bortaplan. Bortaplan, kom igen. Jag säger, det blir tufft. Det blir jävligt tufft, väldigt tufft. Och så avslutar vi då med ett ganska väntat resultat. Typ. Men ändå så att det svider. 0-3 är ju aldrig kul. 0-3 är ju aldrig kul. Spelar mot Manchester City bortaplan. Vi ligger på 8:e plats. Jag är helt övertänd för att ligga så pass högt i tabellen. Vi spelar mot Manchester City som ligger på 4:e plats. Som har... jag tror att de vill kriga om för det första guldet givetvis. Men även inte ligga på gränsen och tappa Champions League-plats. De vinner mot Manchester United i FA-cupens 15 gånger i matchen innan med 2-1. Så de är vidare där. Dock så har de en 0-3 i första utslagsrundan i Champions League. Match 1 mot Bayern. Och matchen innan det så torskar man med 1-4 mot West Ham. Ja, räknar vi bort de två matcherna och tittar för övrigt för säsongen för Manchester City, så har de en väldigt målsnål rad. Släpper in väldigt lite bollar och vinner oftast med 1-2-0. 1,85 miljarder in. Pep Guardiola snålar inte med pengarna. José Gaya från Valencia, Balde Keita från Lazio och José från Real, för att nämna några. Kom ihåg matchen sist i höstas. Vi vinner med 1-0. Kouyaté gör mål i 88:e minuten. Nu blir det en lite annan resa. Vi ställer upp 4-1-4-1 som vanligt. Det är väl knappt så jag behöver nämna det längre. Kolla våra skott. Vi får iväg 3 skott. 1 på mål. 1 på mål. Kom igen. Första målet strax före paus. Sergio Aguero frispelas in i boxen av Sterling. Strax före paus och det sved lite. Tappa in en boll. Sen tycker jag vi håller ganska bra stång matchen igenom. Fram till 77 så kommer det ett sånt där på bort stolpen mål. Som också är lite FN-bugg kan jag tycka. De borde ha löst det i den senaste patchen. Men hej, som sagt, som jag sa innan med hemåtpassarna. Jag får ju även min fördel i de här lobb på bortre stolpen målen. Så att jag ska inte gnälla. Sabaleta slänger iväg den. Kevin De Bruyne tar en 2-0. Och då tänkte jag så här, nu slår vi av på takten. Nu. Vi har torskat den matchen. Försök gå vidare, slappna av, spela liksom utan press, ta lite mysigt. Och så kommer då frisparksmålet, årets frisparksmål. Årets frisparksmål, vad jag har sett i alla fall hittills. Alexander Kolarov, lite ut till höger. Han tar sig vänsterfot och bara tar med sig muren, keepern, nätet, hela jävla tjottaballongen in i mål. Ja, så var den matchen spikad 3-0. Så vi går in i månadsskiftet med ytterligare en förlust. Vi gick in i månadsskiftet förra gången med en förlust mot Aston Villa. Och nu går vi in med ytterligare en förlust mot Manchester City. Hur går det i tabellen då? Bam. Shit, nu har vi snart passerat 20 minuter alltså på klippet. Okej, efter 27 matcher spelare så ligger vi på 8:e plats. 41 poäng på 27 spelade matcher. 12 vinster, 10 förluster. En målskillnad på 5 plus. Jag är nöjd. Jag är mycket, mycket nöjd. Men kolla Wolves som hängde med oss upp. De ligger ovanför oss med 2 poäng, ytterligare poäng tillräknat. 43 poäng. Ja, och så Derby då som hängde med upp. De ligger på nedflyttsplats tillsammans med Leicester och Everton. Och de har det tungt där nere. Everton har det tungt där nere och Leicester också. Men Leicester är ju inte ett IRL-lag på FM. Det kan vi ju konstatera. Efter matchen mot Manchester City så kan ni ju ge fan på att inte nog med att vi torskar, utan vi får med oss ytterligare en dålighet. Ytterligare en någonting på minuskontot. André Carrillo som har varit behållningen under den här månaden. Som har växlat upp och verkligen tagit tag i taktpinnen och talat om att fuck it. Kolla, det är det här ni har fått när ni köpt mig. Han går sönder. Bruten ankel, borta 3 månader. Kom igen!
Newcastle som ni ser ligger på 17:e plats. Slänger bort sin coach. Och jobbintervjun kom till mig idag, men jag sa liksom att nej, det går inte. För det första är ni för dåliga, punkt. Och sen så är ni för dåliga, punkt. Bra. Helt jävla övertänd. Det känns bättre idag. Hostan är kvar. Jag har köpt någon hostmedicin så vi ska försöka lösa det. Jag har klippt bort en galet massa host i det här klippet. Ni skulle bara veta. Men jag har köpt lite häxmedicin. Står ute i köket. Vi ska fixa ihop det. Så det blir bra till slut. Framåt höstkanten kanske till jul så har det väl lossnat förmodligen. Bra, mina vänner. Det känns bättre. Jag är lite övertänd, soligt. Bra, vi lämnar det så. Lucas Jau, målskyttskung. Jag tycker inte jag spelar så mycket med honom på sista tiden, men ändå så har han 12 mål på 15 starter, 5 inhopp, 4 assist på det, 7-32. Sjukt bra. Mauro Zárate, nu ser han att det är lite mindre skador. Mauro Zárate tillbaka från sin skadesejour. Och han ligger tvåa. Ja, egentligen kan man säga att han ligger trea, skulle jag vilja säga. Han ligger trea, för han har spelat mer match än Saklav. Och dessutom gjort en assist mindre, så att man räknar ihop det på det totalen så borde han ju ligga trea. Skitsamma. Saklav, 12 starter, 1 inom 8 plus 2. Gött. Fan vad gött. Och sen då, Modosogu som har spelat väl extremt lite mer på slutet kan jag tycka. 9 poäng på 14 starter, 5 inom. Gött! Vi kollar inte mer på det här. Kolla, ja. Thierry Ambrose längst ner. Inte en sekund startat. När ska Manchester City komma tillbaka och säga så här: du har slavat bort våran talang, så att du skyllde oss en miljard. Ish, nästan. Pengar, 309 nu. Det har gått uppåt lite grann sen förra klippet, såklart. Varför inte Kickers här? Vem var det som sa att jag skulle fixa det? Det var jag, just. Det var dåligt. Jag ska göra det nu. Nej, det ska jag inte göra nu. Jag ska göra det till nästa klipp. Så. 309 miljoner på kontot, så fint. Bra, nu ska vi kolla på de andra ligorna. Varför sitter jag här och såsar? Shit, det kommer bli 25-30 minuter i alla fall. Norwich Fulham ligger på uppflyttningsplats. De har ju spelat 33-34-35. De spelar 46 matcher, så det är ganska mycket kvar. Det är ju mer än 10 matcher, så här kan ju allting hända. Men vi kan väl gissa att Blackpool inte kommer klara sig kvar. Typ. Bra. Tack. Kolla. Sheffield Wednesday. Frankrike. Ligue 1. Monaco leder fortfarande. Olympique Marseille. Lyon och sen PSG fortfarande på fjärde plats. Och nu har Lille smygit upp och lagt sig liksom på samma poäng här. Så att nu får ju PSG ta och typ skärpa till sig. Om det nu är de vi förespråkar då. Fyrfaldiga mästarna PSG håller ju faktiskt på att tappa det här. Ja, det gör de faktiskt. Vi ska kolla på Ligue 2. Stade Rennes. Högsta divisionslag. Ligger etta. Ganska kopplat ganska bra grepp på den tabellen, måste jag säga. Och sen har vi då Red Star FC som jag flaggade på tidigt den här säsongen på FM16-versionen att det är ett lag man skulle kunna testa att spela med. Jag har faktiskt inte gjort det än. Är det någon som gjort det så flagga gärna till på hur det har gått. De ligger på 9:e plats. Och det är bara, kolla det är jävligt tajt alltså. Det är 3 poäng upp till uppflyttning så det är ju alla slår alla här typ. Ja, gött. Next. Holland. Ja, vi kollade inte på Holland förra gången, vi gör det. Ajax har, vad är det här? 14 poäng upp. Eller poäng ner till AZ. Och de spelar 34 matcher så det är avgjort. Det sa jag redan tidigt. Kolla, en torsk bara. Det är klart man vinner ligan på det. Hur går det för Vitesse? 5. Ja. Gött. Ajax. Serie A. Femfaldiga Juventus. Fan vad tråkigt det är att spela Italien. Alltså. Jag vet att det inte är så här på bara min save. Det här är på många saver. Okej. 6 poäng ner till Lazio. Inter har gått om Roma. Milan ligger kvar på Europaspelsplats. Napoli och Fiorentina strax utanför. Det har inte hänt så mycket i tabellplaceringen sen sist vi kollade. Mandzukic, mitt lilla pet från FN15-tiden. Han leder skytteligan 18 baljor för Juventus. Seydou Doumbia, kom igen! Ni måste köpa Seydou Doumbia. Roma 15 bollar, ligger tvåa. Det är väl han som håller uppe Roma-laget. Jag tycker det ser ut som att
vad ska man säga, lagens positionering är ganska i paritet med vad man själv skulle ha satt dem om man fick liksom förhandstippa. Typ nu säger jag. Typ. Benfica, Sporting, Porto. Nu är Porto tillbaka upp på det, liksom det gröna fältet och de ligger bara 2 poäng efter Benfica. Vi tittade inte på Portugal förra gången heller. Så det här är ju gött. Att få en liten flaggning på det här. En av de första videorapporterna som jag såg på Football Manager, och nu kommer jag inte ihåg vilken version det är länge sedan nu, var en kille som körde med Paços de Ferreira, tror de heter. De ligger 6:a i tabellen där. Han hade en rätt mysigt upplägg på sin layout. Han hade liksom jobbat på en mall som var rätt ball. Rätt bökig att hålla på och mäcka med, skulle jag tänka mig, i renderingen. Jag har letat lite, han finns inte kvar. Så för er som har sett honom och minns honom så... ja, vad ska jag säga om det liksom? Men er som inte har sett honom kan ju skita i det, för att han är skitsvår att hitta. Bra, nog sagt om det. La Liga. Spanien. 26 omgångar spelat. Det är 12 matcher kvar. Och så tampas det och krigas om de där 3 toppplaceringarna. Nu har ju Atletico gått om Barcelona. Igen. Ska man sticka ut hakan och kanske säga att Atletico tar guldet i år? Real har bara torskat en match, men de har 6 kryss. Och det är en eller 2 för mycket i min bok. Jag tror... Atletico har dessutom mest vinster i år. Jag tror att Atletico tar guldet. Så var det sagt. Titta lite på statistiken på de individuella spelarna. Ever Banega ligger på delad andra plats på assisten. Gött. Varför säger du han för sig? Ja, vad fan. IFK Göteborg 2 guld, de har inte kommit igång med ligan. Fan vad Sverige är tråkigt. Tyskland. Holy smoke, vi passerar 28 minuter alldeles strax. Leverkusen behåller tabellledningen. Nu har Bayern München, hör och häpna, blivit omsprungna av Dortmund också. Leipzig har tappat lite mark. Gelsenkirchen har tagits upp på 4:e. Det är lite för stort glapp ner nu till mellan Bayern och Gelsenkirchen. Så ja, Bayern har nog inget att oroa sig för neråt. Men i deras bok så finns det ju inget annat. Alltså Champions League-plats är ju... det är, så är det bara, punkt. Och sen ligaguldet är också så är det bara, punkt. De har ju liksom... ni ser ju på ute till höger. De har 4 guld på raken. Och sen har de... ja... det här blir... det blir ballt. Lewandowski leder skytteligan. Och sen Luan då i Leverkusen. Det är ju han som är en av nycklarna till att det går så bra för de ledande... Leverkusen. Vad roligt! Bara 2 torsk. Vilka är det då? Det är mot Dortmund 0-1 och sen Augsburg. Ah, på bortaplan. Shit. Bayern München. 3 torsk på bortaplan. Eller 3 torsk menar jag. Förlåt. Det är mot Köln 1-2. Galet. Köln ligger på 11:e plats. Torskar mot Leverkusen. Det är ju ballt. Ja. Och sen Hannover 96... slår de också. Oh, Hannover 96. Mm, de är bra. IRL. De ska vara med på tipset. De är också så här, du vet, gör ganska mycket mål på hemmaplan framförallt. Vad roligt. Okej. Okay. Och så bläddrar vi ner då. 2:an. Brukar vi kolla på den? Vi brukar aldrig stanna till här. Chemnitz. Minst när får kicker sig med. Chemnitz. Okej. Okay, skit i dem nu. Vi tittar på toppen. Hamburg SV på tillbaka på väg upp. De har ju 9 poäng nu. Och det är 11 matcher kvar. Så de blir klara sig upp. Och sen Greuther Fürth. Ligger på 3:e plats. Kaiserslautern 4:e. Ja, skulle gissa på att... jag tror Kaiserslautern går. Och sen får Nürnberg kvala. Och klarar sig inte. Så jävla mycket flumsnack här. Kickers hade 8-7-8 va? Hade de sist. Nu har de 10-9-8. Så de har ju... de har gått upp någon placering i tabellen. Men ja, det är 7 poäng upp. Det är 7 poäng upp. Nej, det är det inte heller. Det är bara 4 poäng till kvalet. 4 poäng till kvalet. Och det skulle vara mot Ven. De är ju skit. Dålig moral, dåligt momentum. Kom igen nu! Släng i en... jag blir förbannad. Kolla på han. Vlesinger. Du har ju suttit här nu skitlänge. Och inte fått kicka. Okej. Vi stannar där. Vi säger inget mer. Bra. Klippet har blivit 30. Ganska exakt. Jag stänger här. Är någonting ni undrar över som vanligt, bara flagga till på åt alla håll och kanter. Twitter.
Skype-kanalen, bloggen, mejlen. Det är nästan så att ni kan ringa mig. Inte riktigt, men kom igen nu. Vi ses och hörs. Nu kommer det ta några dagar medan jag ska jobba. Och det är ju, när jag jobbar så jobbar jag. Då är det stängt. Så att förmodligen kommer nästa klipp till helgen. I bästa fall. Tills dess får ni ha det skitbra. Puss och kram. Hej.